Mitt namn är Johanna Hellgren. Jag har nyligen flyttat upp från Stockholm. Jag jobbar som förskollärare på Prästånsskolan i Bodens kommun. Vi har en stor integration i skolan bland eleverna, vilket gör att språket inte ibland är det lättaste, vilket gör att vi får jobba med andra konkreta språkverktyg som teckenspråk, eller att man får byta över till engelska, eller att man pratar långsammare och hitta andra genvägar för att nå fram, vilket också är väldigt roligt att få göra. Jag är precis där jag vill vara. Jag har jättestöttande kollegor. De pushar hela tiden mig till att bli en bättre person och en bättre lärare. Vilket gör att jag vågar prova nya saker och hela tiden utmana barnen till att bli deras bättre version av sig själva.